Mina vänner, det är den här tiden på året som vi står inför utdelningssäsongen och det kommer att fortsätta att regna in utdelning på Stockholmsbörsen. Och det är precis det vi ska ta och prata om i det här klippet. Hur mycket och vilka aktier är det som förväntas dela ut mest? Om vi bara börjar med hur mycket så är siffran 258 miljarder förväntas dela ut på Stockholmsbörsen aktier. Och 250 miljarder, det är ju en sån här hisklig summa som är nästan svår att greppa. Men det är den förväntade totala utdelningen på alla aktier på Stockholmsbörsen. Och den är en liten ökning från föregående år. Så att eh, bolagen under 2018 tycks ju lyckas leverera stigande vinster trots att kursutvecklingen var lite mager. Och därmed ser det ut att bli lite mer utdelning. Men Märk väl, det här är analytikernas estimat sammanställt av Factset. Så att det här vet vi faktiskt inte ännu. För just nu vi står inför hela rapportsäsongen. Nu kommer ju boksluten snart att dyka upp och det är ju då vi faktiskt vet hur mycket vinst gjorde bolagen och hur mycket utdelning får vi aktieägare Men det kommer nog förmodligen landa omkring de här 258 miljarderna. Och utdelning, det vet vi ju, det är ju aktieägarens bäste vän. Ja, det är kanske min egna påhittade utsago, men utdelning gör en stor, stor effekt på aktiekursutvecklingen över lång tid. Här har vi Stockholmsbörsen, senaste 20 åren ungefär. Lite mer faktiskt. Blå linjen är aktiekursutvecklingen utan utdelningen. Alltså bara hur priset har rört sig. Den gula, eller guldiga grafen är ju hur mycket börsen har gått inklusive utdelning, återinvesterad. Över en sån här lång tidshorisont så har du fått i princip den dubbla avkastningen. Genom att ta den här utdelningen och återinvestera, köpa fler aktier, får vi en mer utdelning nästa år. Så det är ju en bra strategi och långsiktighet ser vi ju lämpar sig väldigt, väldigt bra i den här utdelningsstrategin. Av lite nyfikenhet, de här 258 miljarderna som ska delas ut, vart ifrån kommer de på Stockholmsbörsen? Är det Stor, små eller Midbolagen? Och inte helt eh, oväntat så är det ju large cap-bolagen som delar ut det mesta. 94% av den totala utdelningen förväntas komma från large cap-bolagen. Ungefär 5% kommer från MidCap-bolagen och ynka ja, 1% är de här mindre SmallCap-bolagen. Och det här är ju inte konstigt egentligen. Det är ju de stora bolagen som har nu vuxit till sig genom åren och nu tjänar mycket pengar som har pengar över att dela ut. De mindre bolagen vill ju behålla pengarna, återinvestera, försöka bli ett stort H&M, Atlas Copco, Sandvik, Nordea framöver. Så att är man utdelningsinvesterare, vill jaga utdelningsaktier, då är det ju large cap man ska titta på. För det är där utdelningsjättarna finns. Vilka aktier är det då som kommer att leverera en god utdelning under det här året? Och här har jag sammanställt då de 10 stycken högst rankade efter direktavkastning. Så hur mycket vi får per investerad krona det här är också analytikernas estimat, vad de förväntar att bolagen ska dela ut. Så vi vet ju faktiskt inte ännu, men det är där i alla fall de som följer bolagen tror att det kommer att landa. Och i topp hittar vi Nordea. Nu delar ju inte Nordea ut i kronor, utan de delar ut i Euro, men det är ungefär vad kronkursen kommer att landa på. Eller ja, givet idag. Men ungefär 9% är ju en väldigt, väldigt god direktavkastning. Vi ser generellt sett att det är bank som landar i topp här, vi har både Nordea, SEB och Swedbank på den här topp 10-listan. Och just nu är det god lönsamhet för bankerna, de tjänar gott och kan därmed dela ut till oss aktieägare. Sen, haken med att kolla direktavkastning, det är ju att som vi vet, om nu en aktie faller i pris, ja, då tycks ju direktavkastningen se lite godare ut. Inte på grund av att de höjer utdelningen utan snarare att aktiekursen har fallit på. Så därför har jag också tagit med då om estimerade utdelningen är högre eller lägre än föregående år. Om vi hittar här Oriflame handlas just nu till ungefär 8,5% direktavkastning. Och den kanske dyker upp på många utdelningslistor runt om på internet. Men var lite försiktiga då. För Oriflame har ju är inte riktigt halverats, men nästan senaste året. Så haft en ganska tuff kursutveckling och därmed då blir det ju en högre direktavkastning. Utdelningen förväntas bli lägre än föregå föregående år. Även så för Nubia och för H&M. Inte lika illa kursutveckling men haft en negativ kursutveckling under 2018. Men det finns ju ett gäng bolag, givetvis, som höjer och hela den här listan hittar du ju i blogginlägget som tillhör. Så se till att kolla in det där för att få hela listan. Och sen är det ju viktigt att hålla koll på nu då, som utdelningsinvesterare. När kommer bokslutet? För det är ju då du faktiskt vet vad kommer utdelningen att bli. Det här är ju än så länge estimatet. Men är vi lite på förhand nu så kanske man kan göra några bra aktieaffärer. Men så håll koll på bokslutet och sen vill vi hålla koll på X-dagen. Det är ju X-dagen som kommer att ske lite senare under våren då dagen handlas exklusive rättigheten till utdelning. Det är ju senast innan, innan den dagen som du vill äga aktien för att få årets utdelning. Lite tips där. Men med det Eh, sagt, utdelningssäsongen står för dörren. Det förväntas dela ut ganska mycket pengar till svenska aktieägare och frågan är hur stor del av kakan tänker du ta? Hur mycket eh, satsar du på utdelningsaktier eller håller du dig ifrån det? Dela gärna lite och diskutera utdelningsstrategi och diskutera om det finns lite fler aktier som du kanske har lite mer spaning på som är duktiga utdelningsbolag som förtjänar en plats i den här listan bland goda utdelningsaktier. Så få igång diskussion och hjälp varandra så vi gör några bra utdelningsaktieklipp här under våren. Jag säger tack för mig. Vi ses igen nästa vecka.